Jag har så sjukt otroligt jävla skittråkigt. Ursäkta svordomarna, men jag är hungrig. Okej, nu får ni som är ljuger. Jag har gjort en film som heter Magda. Ja, nej men typiskt. Min näsa blev ju längre. Fast den blev ju bara som större. I need to get high. Ja, det är en braj. Så gud så mysigt. Nej, men på riktigt, jag har så otroligt tråkigt. Jag vet inte vad jag ska göra. Men man ska inte klaga. För nu är det sportlov. Shit, jag har inte sportat något. Jag kan gå ut och åka skrana med mig själv. Man lever bara en gång och det är idag. Man kan bli på... Jag hatar när folk tar det här exemplet. Du kan bli påkörd av en bil imorgon. Ja, det kan jag. Och jag kan även tända en lampa om jag vill. Varför då just bli påkörd? Sluta dra till med samma... Var lite nyskapande. William Jurassic Park kan bli verklighet imorgon. William, en vulkan kan rasa ner på dig imorgon. William Tom Cruise kan bli sympatisk och döda dig... Nej, inte psykotisk. Och döda dig imorgon. Ja, de här exemplen sker ju sig. Nej, nu går jag ut och åker skrana. Vänta, vad sa du? Det är ett hopp i vitten, var försiktig. Ja, ja. Ska man ta hjälm kanske? Då går vi. Och satan vad det blås. Åh gud vad hackigt. Kran är redo. Åh, nu tar det. Jag älskar att springa med jag och mig själv. Åh gud. Se upp Sverige, för här kommer brunisen. Tjingelingeling, vad ska du bland till B-låterna? Där var den nervös. Tjingelingelingeling. Här glider kingen in. Au. Vad kallt på tungan. Nu fick jag lite astma. Åh, vad skönt. Få andas lite. Inga händer. Kolla, inga händer. Ja, hej. Du får ta på min hjälm. Jag känner, pappa, kan du komma och knäppa upp min hjälm? Nej. Jag får väl ha på mig då. Har du tappat känslan? Vad har du gjort mellan ögonen? Ja, det växte väl ihop. Choklad, det heter Nutella. Tappar man inte lite respekt? Då sover man gott ikväll då. PS, glöm inte att prenumerera.